Det här går inte. Jag tar bussen till hjärtkärlkliniken med remissen. Låt en barnen stiga av först. Nej, jag tränger mig före en barnvagn och en rullstol. När jag på henne tänker så görs mitt hjärta glad. Det stämmer ger en hjärtans tröst. Lyckte galet. Du har inte gått bort. Du är död. Alla som varit med om det vet. Det ringer om död, obönhörligt. Imorgon också. Det finns astronauter som aldrig kommer tillbaka från rymden. Space Oddities, det var vi. Pingstliljorna vita. Narcissus poeticus.